Du har just fått din första vaccinspruta. Hur känns det? Känns bra. Jag har verkligen sett fram emot den här dagen och det ska bli så bra nu att vi får igång vaccineringen också full fart framåt för många åldersgrupper. Jag tror den här veckan kommer det 250 000 doser bara till Sverige. Så det, nu är vi på gång. Samtidigt, här inne där du har vaccinerat dig på Älvsjömässan så har det varit många obokade tider som där tidigare här nu som där man inte har vaccinerat trots att det funnits kapacitet. Vad säger du om det? Jo, men det är väl därför de också släppt på så att den här åldersgruppen som jag tillhör nu får komma till och vaccinera sig. Och det är ju jättebra. Det började ju idag så att det var hur lätt som helst att gå in på den här appen och registrera sig. Och så är jag här och har fått första sprutan. Det känns bra. Allt kan inte fungera perfekt varje dag. Och är det så att det görs omställningar när det gäller vilka leveranser som kommer när så är det klart att det kan ta tid att göra det. Men på det hela taget, det här är ju en framgångssaga. Och nu har vi ljuset i tunneln här som verkligen glimrar. Jag är på Älvsjömässan utanför Stockholm och här har jag just fått min första vaccindos. Det kändes faktiskt väldigt, väldigt bra. Det här är någonting som många längtar efter och jag har längtat efter det. Och nu var det dags för våran åldersgrupp att börja vaccinera sig och jag tycker det känns väldigt skönt. Ännu bättre är förstås att det är så pass många nu runt om i landet som kommer att få möjlighet att vaccinera sig framöver. Bara den här veckan kommer 250 000 doser just för Sverige. Så vi ser ljuset i tunneln. Och vi ser fram emot ett bättre liv i sommar och åren framöver. Kul!